Då kan han ju lätt komma upp. Nu upp med... Håll händerna! Kablarna! Men inga kablar i vägen. Oj, håller du i? Håll stå! Tryck upp! Men du står för nära, du måste kunna luta dig bakåt. Du måste trycka upp. Flytta bak händerna. Jag kan ju. Inte. Ta bort Ta händerna bort då. händerna. Släpp ner mig! Och så tar du bort händerna. Alltså. Jag såg ut med mina fötter.